Så idag ska ni få vara med på en riktigt härlig sommardag. Alltså när bara solen skiner 35 grader som vanligt i Sverige. Det är alltid det. Lättar på brasa. Det är kyligt. Men det är fransk land på att börja min franska komma. Är det 4 deciliter vatten? Ljummet vatten. Men jag och pappa är i alla fall själva idag och vi tänkte baka lite bröd, kanske spela lite golf, kanske bada lite i havet eller jacuzzi. Men nu så står det på schemat att baka ett bröd. Är det franskt lantbröd eller vad var det? Det är liksom varit en sån här sommar där man inte riktigt brytt sig om hur man ser ut eller vad man har på sig. Så jag har tagit över pappas tröja. Jag har mammas söta varma sockar. Och sen, den här kjolen har jag, alltså det kanske låter jätteoklippt, men jag har haft den typ varje dag. Och jag märkte inte det förrän min kille bara, det där är din favoritkjol va? Jag bara, ja, den är väl, ja kan man väl säga. Jag tror det var en liten hint. Jaha, då är det dags för lite provsmakning utav fransk lantbröd. Perfekt, framförallt att det inte är degigt. Kör vi det? Eller var det min? Det var din. Du vill ju ha kanten. Mm. Jag är den personen. Gott ju. Verkligen. Det var jättegott. För er som inte har testat innan att äta bröd med tzatziki borde göra det. Vi har varit i Grekland ett antal gånger och är helt kära i maten och kulturen och människorna och allting. Så att, Perfekt. Ja, 10 av 10 i alla fall. Bra kämpat. Jag länkar receptet i beskrivningen. Pröva detta nu. Nej men alltså, vilken jäkla tajming. Jag står här och klagar på mina kläder och jag har haft samma kläder i flera månader. Men så kommer det här paketet. Som jag väntat. Jag trodde faktiskt att de skulle komma imorgon, men det kom idag. Den här videon är i samarbete med Chiquelle. Och med min kod Vilma20 så får ni 20% rabatt. Hur nice. Just det, rabattkoden gäller på allting förutom Rea och Beauty. Och den gäller i 5 dagar. Så, nu vet ni det. Men jag ska börja med att visa de här 2 plaggen. Och jag vet inte vad ni tycker. Men det här känns som så mina färger. Den här blåa, den här gröna. Jag tycker att det passar mig jättebra, om man får säga så. Så jag bytte ju från min andra gamla långkjol till den här. Mycket, mycket finare. Sen har jag faktiskt hört att jag passat väldigt bra i grön. Så att jag tog en sån här i grön. Och för att jag är helt beroende av långärmade tröjor så tog jag även en till. I den här blåa. Så ja. Sen har vi ett par yoga pants, skulle jag väl ändå kalla det. Det känns som, det är lite träningsmaterial, fast jag tror inte det är träningsbyxor. Men dock superfina, lite långa, men det är ju alla byxor på mig. Så ja, en väldigt bekväm outfit, det här. Väldigt fint att bandet här är lite omlott. Så blir det en liten extra detalj. Jag vet inte om jag sa att jag gillar ljusblått. Men hur fint, jag använder aldrig t-shirtar faktiskt, om jag ska vara ärlig. Vet inte varför, jag brukar inte göra det bara. Men det här är min typ av t-shirt om jag nu ska ha en. Det känns otroligt lyxig i materialet och det är inga sommar. Vilket känns väldigt bekvämt. Sen som sagt så är det svensk sommar som gäller och då behöver man ett par mjukisbyxor. Att de är vita gör det ju lite somrigt i alla fall. Men superfint! Ett par kostymbyxor som faktiskt passar mig. Det är också en sån grej. Kostymbyxor brukar aldrig passa mig. Jag vet inte varför, men de här tycker jag passar jättebra. Jag önskar de hade fler färger. Jag tror inte de har fler. Sen så tog jag den här supercoola jackan till.
Jag gillar jackor som är kroppade faktiskt, för att det ger lite mer figur. Det här är perfekt när jag ska till Stockholm igen. Och gå på möten och vara på kontoret och vara så här snygg. Och till sist så valde jag två koftor. En i vit och en lite gammaldags rosa. Sådana här tycker jag alltid är sköna och antingen bara ha över så här som ni vet. Eller såklart ta på sig och kanske ha lite så här hängande över axeln. De här koftorna kan jag verkligen rekommendera. Men det här var allt från Chiquelle för denna gången. Alltså, det här behövdes kan jag säga. Men glöm inte nu rabattkoden med Wilma20 så får ni 20% rabatt. Jag länkar alla plagg i beskrivningen om ni tyckte om någon lite extra. Nu kanske vi ska ut i skogen dock, så då ska jag inte ha på mig finkläderna tror jag. Så det är det som står på schemat. Nu ska vi se till mammas bikini. Här är bikini underdel. Nu hade jag och pappa tänkt att gå och bada. Eller vi ska först ta en promenad med Jessie. En lite längre promenad. Och sen doppa oss i havet. Det kommer bli kallt kan jag säga. Men det blir nice. Alltså jag älskar känslan efteråt. Det är inte nice precis innan man ska i. Men när kroppen vaknar. Och ja, ni vet väl förmodligen hur det är att bada i kallt vatten. Men min plan är i alla fall att om jag fryser för mycket när jag kommer upp. Som jag lär göra. Då hoppar vi i jacuzzin. Så det löser sig. Men jag ska bädda ordning lite i mitt rum. Ta på mig bikini och sen lite kläder över det. Packa någon ryggsäck med handduk och så. Så. Är jag redo? Kom in. Kom. Hej. Ja, det är ett litet ben. Jag och pappa har gått 2 dagar i rad nu, typ 2,5 timmars promenader. Det kommer vi inte göra idag. Men det är faktiskt sjukt härligt att göra det. Men det har ju regnat massa nu så att vi kör på stövlar. Så inte de bästa gå skorna, men bättre än inget. Mm. Ja, det är fint. Är det fint? Floating somewhere up in the clouds, we're going out of ourselves. Can you feel it? Almost like I don't know if it's real. 'Cause when we're doing our thing, we're like wheels that won't stop turning. So take me on. Vad är det vi skådar? Så, it's a happy time. Best camp around. City lights are shining so bright. All these empty faces. Så nu har vår promenad gått över lite här till svampplockning. Men kolla, vi har gått liksom i 5 minuter och fått väldigt, väldigt mycket. Så att vi passar på. Vi är på pappas guldställen. Kanske inte ska säga. Ni kan se vad jag är. Nej, men det är i alla fall kul. För jag trodde att kantareller kom mycket senare på året. Men är det lite dåligt väder och kanske lite blandat med sol så kommer de upp. Vi försöker med Jessie här. Hon är... Ja. Hon försöker. Under mossan så här. Det är starkt att rekommendera faktiskt att gå ut och plocka lite svamp. Pappa har försökt få med mig alla år men nu är jag mogen nog pappa. Åh jäklar vad mycket, kolla. Ja. Ta dem. Lägg dem i. Väldigt avslappnande. Men det är faktiskt väldigt svettigt nu så det ska typ bli skönt med ett bad ändå. Ja. Eller hur? Det ska bli mysigt. Ja. Ska du? Nu går det här lite till överdrift va? Ja, vi ska se om jag klarar. Om du håller Jessie. Jag ser om jag kan gå bakvägen. Det är jättehalt eftersom det regnar väldigt mycket förut. Så att, men kolla här vad fint det här stället är. Lite vattenfall. Äntligen! Äntligen! Det skulle inte vara en jättelång promenad, men den blev så lång. Men jag är i alla fall jättevarm. Vi mötte dock en på vägen som bara,
Jag tänkte bada men det var så jäkla kallt så att jag struntade i det. Vi bara, vi ska bada nu. Det blåser, det har regnat. Vad kan det vara? 15, 16? Ja, någonting sånt. Ja, det går. Bara byta om nu då. Solen fram, bara för det. Pappa ska också komma i, han behövde bara göra någonting innan. Ses ut med så länge. Tänkte lyssna klart på ett sommarprat som jag började lyssna på igår. Just nu så lyssnar jag på David Sundin. Hans avsnitt är superglatt. Alltså det är... Åh nej, nu råkar jag börja om från början. Ja, det är i alla fall väldigt roligt avsnitt. Och det är nice, det gillar jag. Klockan är redan 5. Vi tänkte börja med maten om typ en timme eller någonting. Så det blir lite tajt och hinna spela golf. Och om ni undrar så spelar inte jag golf. Jag har typ testat några få gånger. Men vi snackar just om det. Att det är så här, lite bra att kunna golf businessvis. För att många gånger i möten och olika jobbsituationer så är jag med gubbar. Och gubbar har ju någonting för golf. Och jag känner att lära mig golf. Och liksom, ja. Då tror jag att man kan connecta lite mer. Och ja. Men vi får ta den en annan dag. Jag och pappa tänkte grilla lite sen. Det är en riktig jäkla semesterdag. Jag har väldigt svårt att slappna av vanligtvis. Så att det här är jätteviktigt för mig. Att jag kan slappna av. Då är det så här. Här ser vi skogens guld. Oj, oj, oj. Och så tar vi lite lök ihop med det här. För det blir faktiskt väldigt, väldigt gott. Pappa står här ute och vad lyssnar du på? Dragons Den igen. Och jag står där inne och gör sallad och kollar på någon Disney-film. Mysigt. Men jag måste ta bort min mask nu, känner jag. Ja, annars blir det grön som The Mask. Ja, den ville ju du se igår. Ja, inte så den var rolig. Ja. Sist du kollade på den för 15 år sedan. Så vi får alltså njuta av kantareller vi plockat och ett hembakat bröd. Vi känner. Det är ändå tisdag. Ja, vi båda har semester. Då får man kantarell. Okej, nu ska vi njuta av vår middag och ja. Så vi får se om vi orkar någon mer. Vi sover om en halvtimme. Ja, men du. Från dåligt väder till faktiskt en riktig sommardag. Men det var så sjukt mysig dag idag. Alltså, åh vad jag behövde det här. Hoppas ni tyckte det var kul att se på den här videon. Om ni vill att jag ska vlogga lite mer nu och ja, se vad jag gör så gör jag jättegärna det. Men det är bara likea eller kommentera så löser vi det. Det var allt för oss. Tack så mycket för att ni kollade. Vi ses i nästa video. Puss och kram.